Alltså det kommer ju upp någon gång i ens drömmar också. Om det är någonting man längtar efter eller någonting man har tänkt på mycket. Ja. Och typ så här funderingar och mycket sånt. Undermedvetandet som tar upp så här. Tror jag. Jag vet inte, ett mysterium kanske. Men det är mycket känslor i drömmar. Väldigt mycket känslor. Det är ofta så här. Nästan starkare än verkligheten ibland tycker jag att. Men jag har drömt, jag minns en dröm som jag fortfarande inte vet om den är sann eller inte. Det var när jag var så här Spice Girls fan, mycket länge sedan då. Jag vet fortfarande om jag har varit på den konserten eller inte. Det var så verkligt, nej men det är sant. Alltså på riktigt. Man blir så osäker ibland. Fast jag har upplevt att i mina drömmar, det är kanske lite läskigt så, men i mina drömmar, om jag upplever att någonting är läskigt, då har jag sagt till mig själv att det här är en dröm. Nu ska du vakna ur din dröm och det är bara en dröm. Tänk på det, det är en dröm, du drömmer bara. Så det har hänt mig flera gånger att jag i drömmen talar om för mig själv att det är en dröm. Faktiskt flera gånger. Om det är någon som springer efter mig och känner det här är läskigt, jag kan liksom inte komma ifrån honom eller någonting. Då säger jag, men det är bara en dröm. I min dröm säger jag att det är en dröm och då räddar jag mig själv och då är så här, men gör vad du vill gubben eller vad du, men det är bara en dröm för jag kommer vakna ur den här drömmen snart. Eller ibland att jag kan sitta i skolan med mina klasskamrater och vi har ett jättestort prov och då tänker jag så här, men vänta här, nu måste jag tänka, det här är en dröm. Jag har redan gått gymnasiet och jag har inte pluggat till den här tentan. Så det är en dröm. Jag tänker inte göra provet, talar jag om för mig själv. Vad säger du Edessa? Nej, du måste göra det här. Det prov vi har, det är jätteviktigt. Nej, det är en dröm. Ni får göra precis vad ni vill. Och så vaknar jag ur det och så skrattar jag liksom. Det... Och det tycker jag är jättehäftigt. Så att det är en bra känsla i drömmen. Faktiskt. Men det är häftigt med drömmar. Det... Men nu har jag inte drömt någonting sen jag behöver vakna en gång i timmen ungefär. Det var länge sedan. Mm. Så att det... Folk tycker att... Ja, så att det är lite roligt. Vad är det annat man tänker på? Vad är det för känslor man får i en dröm? Är det någonting du tänker på, Diana? Att man... Är det någonting du tänker på, Diana, som man... Ibland, alltså ofta nu på senare tid, om jag råkar få någon dröm, då är det ofta att det är någon som springer efter mig eller någonting. Så snubblar man, då får man ryck också. Man så här sparkar till eller med armen eller någonting, vaknar man till lite så fortsätter man igen sen. Precis, det jag undrar, hur kommer det sig att många kan drömma samma sak? Ibland när man sitter och pratar om drömmar, men ja, det har jag också drömt. Va, har du också drömt samma sak? Ibland kan man liksom gå upp för trapporna och sen så faller man från sjätte våningen från en balkong. Och så kommer man ingen vart. Eller hissen. Du ska trycka ner på hissen men du kommer ingen vart. Du bara kommer längre och längre och längre och längre ner. Alltså det är drömmar som alla har. Det är ganska häftigt tycker jag. Och ofta också att man typ försöker springa. Man kommer ingen vart. Man försöker skrika. Det är ingen som hör dig. Det där är också väldigt vanligt också, tror jag. Alltså, det är jättehäftigt att man kan drömma samma drömmar. Det är ju det. Jättehäftigt. Ja. Vad är det för andra känslor man får? Ja. Måste tänka. Jag vet inte så mycket mer. Positiva drömmar. Det är positiva drömmar. Jo då, att jag kan vara utomlands ibland. Det är positivt. Alltså att man är, ja. Lycklig. Alltså, ja, för att man är, jag vet inte. Alltså jag tänker, jag är ju väldigt, väldigt lycklig. Jag har barn, jag har man och allting. Men jag känner om jag drömmer samma sak, då är inte det lyckligt. Alltså om jag är redan lycklig i mig själv, liksom. Men, jag vet inte. Jag tycker att det är lyckliga drömmar. Inget man kommer på. Nej, inte. Alltså jag känner inte att jag, hade jag kanske mått dåligt och inte varit lycklig och får en lycklig dröm, då kan jag kalla det för lycklig. Men det är nog samma som det är i verkligheten. Att det... Jag vet inte, alltså, man kan inte vara lyckligare. Ja, så jag vet inte om det... Just, vi har inte fått era namn. Vad heter du? Jag heter Edessa. Berätta ditt namn och telefonnummer så vi
vet vilka vi har pratat med. Ja, jag heter Edessa och numret är 0700 900 952 och bor på Södermalm. Mm. Jag heter Diana och mitt telefonnummer är 073 66 444 07. Ja, det här fick du.